Hörrni, idag har vi fått en ny flicka i klassen. Cerisia, Cerisia Krispinsson. Du heter Siva. Ja, då kanske du och jag kan bli bästisar. Nu ska du och jag ha jättekul. Det kan gå nu. Cerisia, ta det lugnt. Cerisia! Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Kan ju vara vad som helst, ju. Jag vet, vi kan ha detektivmöte. Då ska vi se vad vi vet i fallet med den försvunna Cerisia. Jag kom på något! Äntligen. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.